Tjena, tjena! Välkommen till Fire Mike. Och nu är det ju snart Halloween och jag har ju givetvis pillat lite med pumpa. Så ni kan få se mitt lilla alster. Här kommer den! Så blev den. Den blev inte helt tokig i alla fall. Sen har vi gjort lite, som du ser, lite inhängning här. Lite smått i alla fall, det är inte så mycket. Och jag vet inte om det finns, men jag har en liten söt grav här med. Kan vi gå uppåt? Nu har vi visat lite pumpa till. Och en söt pumpa här uppe. Japp, det var den lilla titeln. Hoppas ni har det bra. Och ta väl hand om er. Hej på er!